Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag spelar med Isabelle och vi gör att vi inte får kolla var vi hoppar. Jag har gjort detta en gång tidigare fast jag gjorde det själv. Fast denna gången så kör jag ju med Isabelle så att jag har ingen aning var vi landar. Men det är en skitrolig video, jag hoppas ni kommer gilla den. Och glöm inte bort att just nu till och med torsdag den 1 oktober är det 15% på all merch. Länk hittar ni i beskrivningen. Och gillar ni mig och vill supporta mig i det jag gör så tumma jättegärna upp videon. Subscriba, vi har mål 80 000 inom 2021. Och sen använd gärna kort kebab i itemshoppen för det stöttar mig väldigt mycket. Hashtag ad. Gå in i videon. Ha det fett. Hej. Okej, Isabelle. Ja. Nu ska vi göra som så, Isabelle, att vi måste blunda var vi landar. Men Emil, ska inte jag också vara med i kameran då? Nej, det laggar som fan. Okej. Man får helt enkelt lita på att du blundar. Eller vadå? Måste du bevisa att du blundar? Eller? Jag kommer blunda. Det lär vi väl märka var vi landar. Om vi blundar eller inte. Och så varje gång vi ska hoppa... Varje gång jag hoppar så kommer jag lägga på den så här. Boom. Här är ni. Tror ni att jag ser... Oj, shit. Tror ni att jag ser igenom denna? Jag ser till och med i hakan i micken. Är du med? Ja, jag är med. Jag har faktiskt inte... Jag har inte kollat mappen var vi landar. Fattar du? Jag kan ju höra när du hoppar nu, det vet du va? Kan du? Ja, är det fusk? Vi hade ju kunnat hoppa samtidigt. Och så får vi se vart vi landar. Ja, men nej, men vi får inte säga när vi hoppar. Utan hoppar du bara så ska jag försöka tajma in det. Okej, nu kan man inte hitta rätt på mitt tangentbord. Men nu får du hoppa. Ja. För där hörde jag att du hoppade. Mm. Då hoppar jag med. Men sen vet jag inte vad fan du kör. Åh, herregud. Åh, nej. Jag tror jag kör rätt ner i alla fall. Jag hoppas jag hamnar typ på Weeping Woods eller något. Så fort du hör att du landar på marken, då får du ta väck det. Okej. Jag hör ingen nära mig, så jag tror inte vi är i närheten av varandra. Jag hör inte heller någon. Det låter ganska tyst. Oj, nu har jag landat! Jag med. Jag landar på... Oj, va? Skämtar du? Du skojar! Att du fuskar. Nej, jag lovar! Hör du? Jag försökte springa upp på berget så här och sen så kollade jag bak, var du där? Nej, det här kan inte ha varit för riktigt. Det skojar, prankar du mig nu Emil? Nej, jag lovar, jag blundade. Nej, det här kan inte stämma. Alla kommer ju tro att vi fuskar. Nej. Varenda en. Jag kan svära, jag svär på allting. Jag har sagt det, man ska inte svära på grejer, men att jag inte kollade. Jag är chockad, Jag tror typ att du så här kollar vart jag landar eller jag något. Kunde inte ens höra dig. Nej, jag hörde inte dig heller. Och du vet, när jag landade och öppnade upp ögonen så blev jag jätteförvirrad. För att det var liksom grått under mig. Tänkte jag, aha, är jag i savanna? Eller savanna? Men alltså savanna. Tänk så här. Jag, när jag hoppade så kollade jag ju rakt ner. Så alltså måste du ha gjort samma sak. För jag hoppade ju samtidigt som du hoppade. Mm. Och sen vet jag ju typ hur man kommer... Så det är bara att dra musen ner och så kommer man ju rätt ner. Ja, jo men jag gjorde också rakt ner. Jag ska ändra det då. Nej, vad läskigt Emil. Vi kanske ska ändra det då så det inte händer så igen. För vi kan ju landa på samma ställe direkt ju. Det här var ju jättebra. Vi är alltid så, jag är alltid efter och landar alltid efter dig. Så om vi båda blundar så kommer vi alltid hamna bredvid varandra. Nära varandra, det är jättebra. Ja. Hur ska vi göra när vi landar nästa gång då? Ska vi säga så här, man får inte veta när den andra hoppar. Okej. Okay. Jag är förvånad fortfarande att vi landar på samma ställe. Jag med. Men det är kanske så Emil, vi brukar tänka ganska lika. Kom, vi går upp här då. Ser du? Ja, nu skjuter vi dem. Det är klart. Han är i luften. Kom igen bottar, nu kör vi. Kan inte bottarna komma upp här? Aha. Nej, det kan de inte. Superbotta. Men Emil, han är ju där. Va? Vilka sprang du efter? Här folk. Okej, jag kommer. Ja, vi har stormtrooper. Stormtrooper. Snart. Jag har typ inga skott ju. Där, en död. One down. Är på taket. En är på taket. Massa. Här folk. Booja! Boo! Åh, förlåt. Han dör en Groot, gillar inte Groot, så han är död. Nej, en till. Och jag är knockad. Skojar du eller? Kom och rädda mig. Åh, du ska alltid dö, Isabelle. Jag satte han, nu tar han mina minisar. Eller det var inte mina, men...
död. Oh ja. Oh, jävlar. Den är stark. Kunde du hila mig? Kunde du hila mig? Please. Kolla bara bort där och så fint där borta. Borta. Så fint där borta. Sluta här med mig. Sluta här med mig. Sluta. Sluta. Det är nu alla kommer tro alla kommer tro vi är barnungar. Det är egentligen Emil, det är som, Emil är det. Som är det. Hör ni honom? Hör ni honom? Sluta. Lägg av! Jag är inte så på skratthumör. Varför? Ibland brukar det vara så här när Emil härmar mig och jag börjar skratta. Så härmar han mitt skratt och då ska... Åh, folk! Oh, scheisse, bajse! Han tog mina vapen! Skämtar du eller? Rör inte Isabels vapen! Det är en asiat! Ja, men... Fan, taskigt, Isabel. Det är min familj. Vad taskigt. Hur kan det vara taskigt? Ja, men... Skulle ha sagt så om jag såg en viking såhär, oh det är Norwegian. Ja. Här är en. Döda han. Åh, tack och lov att vi har mig. Tack och lov att vi har mig. Halleluja. Åh, oh, den vill jag ha. Oh, det är Norwegian. Och någon går runt med vikingskin, ska jag säga så. Oh. En Skandinavien. En Skandinavien. Det här var nu inte ens kul. En European. Jag trodde det var vi tyckte det var kul. Helt ärligt. Katten, var det kul? Kolla nu här så vi kan hoppa över de här. Jag vet inte, behöver hit. Bara kör. Kolla bilen nu. The long sucker. Sucker. Ja. Vad sa du? Sucker. Nej. Nu får du hålla här Isabel. Snälla håll. Jag håller. Bygg en trapp. Ja, vi går och tar dem. De är här framför oss. Ja. 90 pann utan kläder. Ja. Oh. Ja. Oh, där! Någon är bakom oss. Kom med. Är det här? Oh. Ah, fan. Du skojar! Ja, ah, upp. Så fort denna bussen börjar köra, då kommer jag ta av mig headsetet så jag inte hör när du hoppar. Och du tar också av dig headsetet så du inte hör när jag hoppar. Och så blundar vi och så ser vi var vi landar sen. Du får sätta på dig headsetet när du, så fort du har hoppat liksom. Ja, okej. Okay. När du har hoppat får du ta på dig headsetet. Ja. Nu är jag på mig headsetet. Ja, jag har du hoppat? Ja, jag har hoppat. Och jag med. Nu fäller ut min fallskärm. Jag med, fäller ut min. Alltså är vi på samma ställe igen så är det sjukt. Nej. Nej, för riktigt. Oj, mitt skratt. Jag är nere. Jag hamnar mitt... Oj, jag är mitt ute i skogen. Vart är du? Där landar jag. Ja, vi har hamnat typ när... Alltså nästa vid varandra. Du har lite mer tur. Jag landar vid en Groot. Ja, men du landar för att vi är alla grejer. Du ser mig, jag är ute i vildmarken, Emil. Alla grejer? Jag har hamnat vid en grill. Det här var ju roligt. Det var ju roligt. Sådana här challenges gillar jag. Vad fan ska jag nu då? Ska vi mötas upp då? Ska vi gå och ta den här, den där? Här är en. Han revivar. Jag kommer. Kom igen, botta. Let's go. Jag är lika snabb som båda. Oj, där fick jag han. Easy. My man. Jag har en liten segerdans. Där är folk jag fan med. Skjut dem med shotgun. Skjut. Jag har ingen shotgun, dumme. Johan. Jag vet inte. Åh, nej! Var är han? Kolla nu. Heja! Här. Åh, jag tog... Jajamensan. Han skjuter åt våra dumma botta. Han har aldrig skjutit. Vänta nu, Emil. Nu kör vi. Ja, han är galen. Nu skjuter bottarna. 40. Vem är det som inte kan träffa? Jävla säg kills. Det en gång till. Jävla killstealer. Nej. Jo. Ingen killstila som hen. Issa, jag säger Issa. Tajen som är som en svennebanan. Issa, jag säger Issa. Emil luktar fjärt och gris. Fis, han är fis. Jag fattar inte, var det inte kul med att du är, liksom, tror att du är taj men du är som en svensk. Va? Emil är en gris som luktar fjärt. Det
var det bästa jag kom på. Emil är en gris, han luktar fis. Det där är Melky till dig, du kan ta det istället. Emil är en gris som luktar fjärt. Nej, så sa du först. Nu sa jag det. Ja. Han fattar ingenting. Är folk, Isabel. Han fattar ingenting. 88. Och jag satte han. Vad är det för vapen han har? Emil, du måste in i stormen, det är kört annars. Vi behöver döda han här, Pissabell. Hjälp mig nu. Var är han då? Oh, där är han! Ja, nu dödar han mig. Oh, han har superkrafter, vi kommer aldrig klara det här ju. Oh, Jesus Christ. Jag är låg. Jag äter fisk. Vad är detta för bajs? Ja! Nej! Oj, vi skulle egentligen ge han, men det blev... Emil, jag sa att vi inte skulle gå på dem. Nu tar jag på mig mina hallå. Jag glömmer alltid att ta på mina hörlurar efter jag hoppat. Då vet jag att jag hoppar före dig. Har du hoppat? Ja. Har inte jag hoppat? Min fallskärm har hoppat ur nu. Eller så här. Jag kan inte ens höra vad fan jag gör. Alltså är jag i fel skärm? Vänta nu här. Jag har för fan tabbat ut. Ja, men Emil. Jag var inte inne på Fortnite. Jag bara hoppar ner här då. Men blir det fusk nu? Nej, jag det blir inte fusk. Jag bara landar rätt ner här. Ja, du är där borta. Jag är Lazy Lake. Jag försökte hoppa ut, men det gick inte. Var är du, Emil? Du är ända där borta. Ja, men jag fattar inte. Jag måste ju ha... Jag tryckte ju mellanslag flera gånger. Ja, nu landar vi. Vi är på varsin sida av mappen. Ja. Oh my god. Oh, nej. Jag gjorde det. Skämtar. Du fattar väl att jag inte kommer kunna rädda dig, va? Och jag skulle dra till dig direkt. Kastar dem runt mig. Kastar dem runt här nu? Ja. Vänta, blir trött. Nej, nu är jag död. Med fan. Snyggt, Emil. Alltså jag har ju en grå jävla attack, eller pump. Måste träffa en typ 5 gånger för att de ska dö, jävla skit. Okej, nu sätter jag på mig. Ja. Och sen när vi börjar köra så kommer jag ta av hörlurarna. Så man vet när man ens börjar åka. Nu tar jag av mig hörlurarna. Ja, jag med. Det känns som vi ska åka snart. Nu har jag tagit av mig hörlurarna. Det här ska bli spännande att se. Nu sätter jag på mig hörlurarna igen. Hallå? Mina hörlurar nu. Har du hoppat? Ja, nu faller jag ut. Jag hör massa här vid mig. Så det här är inte så bra. Gör du? Jag med, Emil. Hur mycket som helst. Jag landade. Har du landat? Jag har inte landat. Nej, jag landar fan i mig i Stark Industries. Alltså det här finns inte. Åh nej, Emil. Skojar. Nej, skojar inte. Jag har inte landat än. Vad händer? Nej, jag kan inte springa in där nu. Jag har landat. Och jag är i salt, mellan Salt och Authority. Var ska jag gå då? Ja, vad fan ska jag gå då? Vad är du då? Jag är The Authority nu. Jag tror inte folk landar här faktiskt. Oh nej. Oh! Holy shit. Åh oh, nej! Jag tror jag dödade mig själv. Nej, Emil. Det var en som tog en harpoon och drog in mig. Jag hann inte ens komma till... No comments, do. No comments, do. Oh, han är vit. Oh! Oh, vad rädd jag blev. Vad för fan är det? Där är. Cracked. Dead. Let's go. Aj. Oh. Let's go. En till. Va? Jag hörde. Fotsteg. Se, not wrong information. Aj, jag ser. Han är ovanför mig. Ja, då var det två stycken. Nej. Jo, det är två stycken, Emil. En till är det. En till. Jag har inga mats. Var det du som tog han? Ja, jag är fan bäst i världen. Lever du? Nej. Jag behöver lite mats. Vad är detta? En hopp.
Men lägg ägg för fan. Chang, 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 chang. Lägg av. Skjut igen då. Jag fattar inte hur det kan vara. Alla går på dig. Men jag fattar inte hur det kan vara en hit. Oh. Ovanför. Men hur kan han nu? De är fiender, Emil. Men de är inte fiender av. Men varför gjorde du så för? Jag har hoppat. Nu har jag fällt ut skärmen. Det är tyst hos mig. Nej, jag har folk. Jag måste svänga. Varför landar jag? Jag har landat. Jag landar vid en lama, Emil. Fast det är inte det jag behöver. Jag behöver vapen. Jag har landat. Men ändå, jag landar vid en lama. Åh, jag kan vara din healer, Emil. Vad är du då? Jag är Stark Industries. Har du där? Oh my god. Jag tror jag drar typ till... Nu ser jag ju människor där. Till nej, folk som... Oh shit, det är folk som dansar. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är så rip. Det är så rip. Åh, ser jag inte mig? Kolla inte hit. Låt mig vara, låt mig vara. Folk länge dit, då finns det väl. Den sidan om. Tjena mannen. Hej, jag är Emil. Vad fan är det som håller på med mig nu då? Emil, det är någon bakom dig. Det är någon bakom dig som följer efter dig. Hon håller på mig hela gamet. Kom han nu. Ja, men han är... Det är vi oss. Han är cracked. Nu är det fler här. Under. Död. Nice. Han har varit på mig hela gamet. Död. Bra, Emil. Bra. Du får från den längst ner. Jag ramlar ner precis. Här är folk, Isabel. Han är cracked. Vi sprayar på han. Han har ett HP. Nej, han har ett HP. Jo, det var jag som träffade han. Var till höger också. Ja, dödade han till vänster nu, Isabel. Okej, okay, ja. Och jag var dumma borta. Och min näsa kliar. Din näsa kommer inte klia mitt i en fight. Vad händer? Våra borta dödade båda. Go boss! Nu får du sluta vara taskig mot dem. Och alltså. De tog till och med riften. Va? Men va? De tog riften och dog. Hur kunde de dö av riften då? Våra borta tog självmord. Va? Kolla. De tog riften så dödade de dem. Nej, bottarna tog egen rift och dog. Jaha, så de som vi försökte döda tog riften och drog? Nej, oh my god Isabel, jag orkar inte förklara igen. Alltså, ibland spelar det ingen roll vad jag säger. Nej, vi tar dem, jag måste ha... Men det går bara inte in i ditt huvud ibland. Och man säger liksom samma sak om och om igen. Och så blir det liksom så konstigt bara. Nu har jag fått den där. Men gud, vad gör du? Ja, jag vet inte, vad gör man med den? Jag berättar nu vad som hände. Mm. Våra bottar dödade båda de motståndarna. Mm-mm. Det var steg nummer ett. Ja. Steg nummer två var att när vår bot hade dödat dem så gick ena vår bot in i riften och dog. Han tog alltså självmord. Ja, ah, okej. Okay. Ja, då fattar jag. Jag är sån som, jag lyssnar aldrig klart på Emil. Som ni kanske märker. Alltså, vad gör man med den då? Den tog inte en sönder trä. Jag fattar inte vad lådan är. Nu kommer de. Emil och mig här. Det är väl bara borta? Nej, det är inte. Nej! Här, Isabel! Där! Va? Ett slag, jag fattar ingenting! Men bort, jävel! Kom igen, ta botten! Botten, ta! Göm den nu, Isabel. Botten, gå och hjälp Emil. Inte här. Han kan inte bygga någonting för dig. Kolla, det går inte att bygga här. Ja, men han var här precis och så sprang jag och gömde mig. Ska vi in här? Nej, gå dit där jag byggde. Ja. Har du ingen healing? Jo, jag har bazooka och 5 minusar. Behöver du något? Nej. Jag fattar att du är svettig. Hur jävla seriös man måste köra i vanlig duo. Det är helt sjukt. Det här är en helt annan level.
Vi går och sätter oss i bussen här. Kom. Ja, där är en där nere. Två stycken. Chilla nu tills de kommer nära. Sen skjuter vi dem. Det är de. Ja, jag kan räkna tre. Jag ser. 1, 2, 3. En är vi. Fan. Ta han. Ja. I'm dead. Act as trap. Nej, det är min. Okej. Okay. Bakom oss. Där. Han är i busken. Low. Dead. Bra, Emil. Du slänger iväg den här dumma stormskiten. Du kan ta det om du vill. Det är fyra kvar. Det är två till. Den är close. Ja, där är han. Det där är kört alltså. Nu är vi i ett trap. Nej, det är inte. Han är här. Oh, han är vid mig, Emil. Jag healar. Jag... 100. Bra. Jag är med dig, du är dum. En är död. Bra. Överlev nu, Isabel. Ja, jag överlever. Var är du? Jag är uppe och healar, så jag har healat. Han är uppe ovanför mig. Underbar. Han är med mig. Han är med mig, han är med mig. Exakt vid mig. Ovanför mig. Kom, jag är här med dig. Kom ner här. Han hoppar ner. Oh, det är du. Kom in här nu, Isabel. Okej, okay, jag kommer. Vill du bara följa efter mig? Alltså, vad som har kört så långt? Oh my god, Emil. Åh, Walter! Okej, jag flyger upp så skjuter han, okej? Okay? 1, 2, 3. Skjut, skjut! Men jag ser ju inte han. Bakom dig, Isabel. Åh, oh, inga mats. Jo, jag har mats. Va? På panik. Här nere. Var är han? Han är i busken. Tjena! Jag är fan. No. Äntligen! Ja, äntligen, den. Ja. Alltså, jag fokuserar upp till 210% denna matchen. Ja, men shit. 1 timme och 40 minuter tid att klara denna. Okej, okay, YouTube och Twitch. Det går vi innan när jag och Isabel inte får kolla var vi landar. Det var svårt, men till slut så gick det även att vinna i de här svettlobbysarna som man har. GGVP. GGVP.